快听。快点来看我们 stop 了，来看我们搞笑，不能来看我们，不能弄死，谁给我听的？谁给我弄死？哎，你好。不能弄死 stop 了，谁看我们弄死？我们可不可以不要 stop？Stör den här, men det kan vara någon sån. Det är inte adblocker funkar på allt. Adblocker funkar inte alltid. Alla appar heller. Bara på Safari. Hey man. Stupid. Här har vi också varit, Fan, missa igen det, vi kan missa igen det. Så det är alltid lite så. Någonsin har missat ett, två stycken. Punkta. Någonstans har missat någonting. Någonstans har missat någonting. Jag var inte med från början. Kameran är inte så bra. Kameran är inte så bra. Så Tråkigt är det.
Också varit. Tog jag sist. Jag har tagit den redan. Min vän. Skitbira. Sorry, tjejen. What miracle did you want me to perform? Får jag ta igen det här? Vad är det? Har också varit. Fan, missade jag egentligen. Thank you.
tagit den. Tagit de här. Jag tar det här. Tag det här. Vad är det då? Ska vi vidare? Vad är det då? Vi har varit här också.
Men jag har varit här, vad är det? Come in and look around. Ah, excuse me. Please get out. You should not be here. Jag har varit här, vad är det? Stop mission. Ammunition. Och den här med ammunition med banka. Shooting range. Hey, honey boo, you look great. I'll remember. Upp och sitta. Lunka in här. Så här nu. Ablation. Någonstans här. Innan. Action figure. Ja, nu kommer jag till Fan, det gick en också! Stanna då. Fattas två stycken. Lunka. Sing it, try to figure it out. Thank you.
Ikke sig. Men ikke hende der. Ikke hende der. Men ikke sig. Missat beni diyor. Nonsense ha missat. Tosik. Da. Sorry. Don't come. Mi sa, Caramba.
taggade det. Jag har tagit den här igen. Vad har missat den här egentligen? Någon som har missat någonstans. Jag har tagit den här tagit allihopa, fan. What the fuck? Jag har fått tagit. Jag har också tagit. Jag är uppe. Jag tog ju innan. Jag har också tagit. Vilka har missat egentligen? Fattas två stycken. Två stycken.
Bara göra reklam igen! Bara göra reklam av någon som förstör allt. Kolla på video. Reklam måste förstöra. Stick då! Nej. Ta en annonser. Annonser. Finner man. Störande annonser jävlar. Störande annonser. Vi har tagit dem här redan. Var här missar man? Var här missar man annons? Hey dude, everything okay? Yeah, well, the boss is not happy. No way. I missed him. Jag har missat någonstans. Någonstans har jag missat någonstans. Det har också varit. Jag har också varit det. Oh, we have fun. Waypoint.
Sen ne waypoint der ya sen. Hittar vi fan ingenting. Vi ska hitta det här då. Because I don't know. I don't know. Sinto ela antes. Por ela antes, eu sinto ela antes. Sevdi. Det är den tagit den också. Det är den tagit. Fattar inte vad han missade om oss. Vad fan har han missat då? Missade den hans dag. Fan, ska sär det. För jag har fucking skit. Save det. Varför har jag fucking skit? Titta hur det kan save. Saving fail, saving. Saving fail, saving fail, saving fail. Kan man inte funka då? Fick jag inte vara där. Det sparas.
Jag har tagit allting. Vad är det för fel? Fan, det är sant. Någonstans missar någon. Det är saving fail. Det funkar inte. Funkar inte. Satja, sär, spel. Sat, spel. Det här jag har tagit dem här redan. Jag har varit här redan. Fan, jag missar honom. Fan, jag missar honom. I'll be watching you. Yeah. No! You should not be back here! I'm also worried. What have you done? What have you done? What have you done? Saving fame! That will be fucking up, son of a bitch. Sånt spel jävla. Du har tagit allting. Fan, är reklam här? Fan, annonser igen. Annonsjävlar, och du följer gärna fucking annonser. Stick med annonser. Fan, annonser större. Större än annonser. Det har också varit. Vad är det här?
än den ska. Jag har tagit det här också. Jag har varit överallt redan. Så, vad fan missade han? Någon som har missat. Så jag fuckar upp så att hoppas att det funkar. Sejva. Spara. Fakta på att fucka upp sig. Också varit. Och det här ju. Vad fan har jag missat den här stan? Och lekpassen. Jag har tagit allt här. Varför? Jag har tagit. Så jävlar alltså. Vad är det om hans finns inte? I helvete vad hans. Vi tar bort det allt. Vi tar bort det allt. Fortsätt. Aj! Biten på den också. Biten på den också. Fortsätt med leten bara. Alltså. Jag kan ha en leta. Jag tror det. Jag tror det också. Fortsätt med leta i varandra. Alltså. Det här går inte. Jag hittar inte.
Here's all over. Get on the right. Then I'm going home. Hey! You get out of here! Staff only! Where is that? Where is that? Are you boys around? I'm in fear. I work in the whole of the data. Full data.